been crazy. Straight to the sheets, like I'm people romantic. She had to get the man. Work in the world, I'm just a Ser du ut när du är 20 års ålder? Ja, varför det var jobbet. Ja, det är tre barn som har 20 år. Rätt. Ja, vi har lite ingress. Jag är inte på vattnet. Klockan är lite närmare. Hey, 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 hey.